I sporten på söndag, stort reportage om Nordens hetaste fotbollsland. Helgens läckraste mål från Premier League. Möt världens bäst betalde idrottsman. Och så tittar vi framåt mot en ny hockeysäsong. I sporten på söndag 20.00. Två banker har förenat sig. Föreningssparbanken, hösten 1997. Varje dag upptäcker fler och fler vad Philadelphia kan göra för en helt vanlig smörgås. Philadelphia, oemotståndligt frisk smak. Nej, du måste ha hört rätt. Man kan nog köpa en PC med internet hos Torn för bara 475 i månaden. Just nu kan du köpa en kompakt PC hos Torn för bara 475 kronor i månaden. Dessutom får du 3 månaders internetabonnemang hos Tele2 utan extra kostnad. Välkommen till Torn. Använd ädelmat som grädde. Det är enklare och nyttigare. Bli en A-sägare. Skrapa en A-lott och vinn en miljon. Åbro original, klass 1. Alla hitsen finns på Aquas album, ute nu. Somliga gör vad som helst för blåbandsoppor. Blåband, smaskens till sista slicken. Det gäller att prioritera Magnum. Vinn 25 000 i månaden i 25 år. Triss månadsklöver. De nya lotterna finns redan ute i handeln. Den här veckan är det jackpot på måltipset. Självklart ska du vara med och spela. Asch då. Nå ja, med en rejäl måltipsvinst framför ögonen står man ut med det mesta.
innehåller Mamma Scans köttbullar över 10% mera kött. Det gör dem ännu godare och rundare i smaken. Pröva själv får du se. Köp 5 förpackningar så får du en check värd 50 kronor på Duka. Förening Sparbanken hösten 1997. Magnus Uggla är aktuell med en ny krogshow som ska gå på Hamburg Börs i Stockholm med premiär nästa vecka. Och imorgon i fyrans fredag kommer TV4s Rickard Sjöberg att träffa honom och prata en hel del om den nya showen och lite annat också. Och de här två herrarna de dyker upp flera gånger under kvällens lopp mellan våra ordinarie program. Men nu ska vi till något som många skrattar gott åt. Vi ska få se galna situationer som har filmats med dold kamera i Australien.